Krossa alla fönster, slå in hans dörr och låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks för någon som är en loser. Ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as. Han har bränt alla tänkbara broar, han har sänkt alla möjliga skepp. Han har kallat det äckliga hora, han har till och med spräckt din läpp. Borta några veckor från huset, kommer hem med läppstift på kuken. Jag tror aldrig att han kommer att fatta om du inte låter nävarna snacka. Han har alltid humör som en norsk djur, blir han arg ser han rött som en stoppljus. Macho-killar beter sig som blockdjur, vittnen säger pang med ett blockljus. Denna gången är det du som har ljuset, ingen mer chans att gå ut ur huset. Gör en Lisa Lefta i Lopez på honom så fort du kan. Krossa alla fönster, slå in hans dörr och låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks för någon som är en loser. Ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as, ett riktigt jävla as. Han har missat din mammas begravning, han har missat din födelsedag. Så det känns som han pushat sin gräns. Hade inte du högre krav? Hur kan han vara det största som hänt? Man kan se det på olika sätt, men han hade aldrig fått dig att komma. Du får alltid fejka och avsluta själv på toaletten. Han försvinner iväg när det kniper och kommer krypande på alla fyra. Med en blick som om han ville fria, men inget skick som om han har klamydia. Han säger att han varit med någon annan, att han gjort att hon strax ska bli mamma. Så gör den Lisa Lefta i Lopez på honom så fort du kan.